sitter jag här med Aya och Mursal. Säg hej. Hej. vi ska till Cash för att vi ska köpa hårfärg till Aya för att hennes hår ser ut så här just nu. Så här. Hela pau. Så. Men det gör inget. Hon har lagt en avfärgning. Hennes hår var rött. Så vi ska köpa en mörkbrun. Nej, en lite mellanbrun färg som vi ska lägga i hennes hår. Som ni kommer få vara med på. Så filmaren ska vara Mursal. Ja. När jag färgar Ayas hår. Så it's going to be great. Men hallå, vi hörs när vi är på Cash. Hej då. Okay, nu kollar vi hårfärger och vi vet inte vilka vi ska välja. Jag själv rekommenderar Mood. Jag har alltid färgat Mood, alltså typ svart. Och sen slingblont har jag alltid tagit från Mood. Men Mood har inte så mycket bruna färger. Så alltså, jag tycker att hon ska ta mellanbrun. Inte... Alltså inte kaffebrun och sånt, för hon vill inte ha det så mörkt. Hon vill ändå ha det lite ljusare. Så för man ligger i det här då, så kan man ändå ta mellanbrun. Mm, tjejer, alltid på sig. Vi ska kolla lite dit. Du vill alltså filma ner, du vill. Tänk du bli grönt. Nej. Wow, alltså man måste ju verkligen komma åt det här. För det är gud. Ja. Så, nu är det klart. Alltså alla frisörer kommer hata mig nu. Men vi tvingar Gabby och min lilla syster gå till ICA och köpa en till för att det får inte plats. Det får inte. Det räcker inte. Det räcker inte, så vi annars får vi bara låta det vara så här. Nej, men vi köpte två hårfärger och jag var inte så säker. Jävla snyggt du är. Fan vad snyggt du är. Ja. Jag svär. Jag trodde jag skulle vara säker på två hårfärger, men de ska gå och köpa två till för halva hennes hår ser ut så här. Jaha, hur långt har du kommit då? Jag vet inte, alltså det är jättesvårt för att det är orange. Alltså jag ändrar hårstil. Cute! Men det är jättesvårt för att alltså det kan bli typ så här tigerfärgat och jag är rädd. Det är därför jag måste vara noggrann. Så de var precis och köpte två hårfärger. Alltså jag har fått på byxorna. Alltså nu gör vi bara så här så det inte blir orange och flickat. Så vi måste... Nu har vi sköljt ur Ayas hår. Så vi får hoppas på att det... Men det ser faktiskt bra ut. Ja, inte så länge. Ja. Vi får se hur det blir efter vi har fönat och plattat. Och jag sitter och plattar. Ja! Så hur långt har du kommit då? Jag plattar hennes hår nu, så jag tänker att när vi är klara och när vi är klara så kan vi ta lite på plattet. Men nu sminkar Aya sig. Okej, så nu har vi färgat det. Alltså det blev faktiskt, alltså det blev inga fläckar. Det är ändå helt sjukt. Föra lite dit Aya. Okej, nu är vi klara. Det här är Ayas hår. Ta fram det lite. Så, kolla vad fint. Mm. Och som ni kanske kommer ihåg i våra förra videos så hade hon rött hår. Oj, nu kommer solen fram. Ja, men det var det hela. Ni får ha det bra. Här sitter Gabby också förresten. Hon har kommit in i bilden. Ni måste ta bälte.